Var sitter du, farbror? Här. Då är det väldigt här. Hon står mest. Ja. Det är upp och ner. Det är upp och ner. Du är en annan där, ja. Mm. Varför gör du det då, Sofia? För att det är mycket roligare att måla när det är upp och ner. Det ser ut som du håller på och målar Blue Mountains. Det blev så. Det är intressant att visa. Vi ska rita dit en där istället. Jag har plockat den som var där uppe. Den är jag plockat och satt i bas. Vill jag vända på tavlan för att få lite bättre? Så måste man lite klara det. Vi måste ringa med en massa vit så att vi får ljusare partier. Allt ska inte vara mycket. Annars har vi haft det jättebra. För vår kommande utställning den 25 och 26 april 2015.